General har vi till högre världen General. I'm gonna visit to see how it's live General. Alltså som Märne Fist ska kunna välja vilken plats eller grön. Platt. Grön. Okej, var ska jag färba först? Ja. Då är vi redan för Fist. Ja. Du klarar för lite. Kom. Okej. Det en politiskt okorrekt? Det enaste månaden nu är skiftet Virgin ut vid en Jordan säck. Så gärna du var en liten jetta vart du var kicksabab. Nu är du vuxen, en cringe-madam man skulle seriöst tro du är sniffa an omkring 15 gram och är det mindre fram på Instagram. Banne på att du typer som är det joltide hjälper vi mer sminke. Ja, vi har den där fucking fighta bitchen bryr sin där när spanna Kentucky Fried Chicken. Min rev fast, saftig. Twin rev pensa kraftig. All you can eat buffet är det enaste tuschpunkten där jettan är farlig. Jag vet ånga du ser så står han uppmärksamhetskrävande freak som det. Och pröva huxa om det. Bartender i en fucking cirkus. Hette som Queen Latifah och mot Queef Latifah. Hej till mig kan se om det. Hej till mig kan se om det. Till mig är så uppslitande. Spann på en beatbox av fisarna. Hej, chef jag slår det ner eller lägga det upp. Läka det upp. Jag vill alltså lite näka så tog. Så läs du färdig igång fräta en prunk tjockner där men chatter där puff. Hör, jag sticklar upp emot det löv i flows lite tog. Tog i jag där fin i have a bag flow och rym is put the pola som med drill. Det bara plus line och dronning i iltång. Han tror man det mun. Min runda räcker en punkt. Twin runda vet han den leipom. Här tvär sjuer till Märren. Jag vet du har en fastkan profil på Facebook. Marna är för just över för och checka down det nejut. Showfight fuck night. Du trick mig det vet. Jag skjuter 2 minuter runt det. Jag ser inte bara för nu just till jölter och till ser den vid hem. Jag är klar. Hetta är fitta Louis som säger hon är inte kallt, men det kommer vi en raje. Fyra gadet det hette liot ligger då golven och hixra till naje och för ena förskild det kör munnen till där skuit fotler saje. Ta mamma du la föda nu helt om det hon yngst hon är sterilisera sig och prästen som döpte det man har vera ringar göske ta lushan upp att det kunde lucha eller kremera öske. Inte sälja lovely, ha? Man skulle tro du har mistat golv eller du har nykort och en tangst och du har 12 så ett i visst det oj och tycker familjen att kallat det Louis ta så förbannad dig ut. Du huxar sig fuck off för hemma mamma. Ta ser du bara att du tuttlar från att bära slamma. Jag kunde tidigare mynta där bort här och nu och visste att du gör där man skulle tro. Men jag kanske spittar med gigabyte på en jätte som är så förbannad evnaväg. Det är snett att huxa att det är min mamma att det är tutt ont som är fullständiga lamma. Shaken till där följde i stan för nöjde. Det smakar kostaskaft in i en gryte. Och lukten av en uppslitten och lady bits kunde lamma kvann Paul och Finn. Men med den tippte väsen syrskos blandade då helt spärra in. Släck till tonega locka vi till sinta sia. Det kroppen till sån beines med förbannad av pia. Då du var född var det bara ett som hände.
onka formar men tunne stämmebond vänte. Man skulle ganska tro att det är ett Adamsäpple. Ta to varst etter Paul Hattler, sier du han just lukta og ikot noen fra Ice Age. Men han var forfytla å fortelle deg at du kunne være tvillingabadjen til Nicolas Cage. Og at sia du ikke var heimlig honom, om du så var heimlis kvinna, da slæter en side til at heimlis er alkoholiker til rådene. Jeg mener så vi. Var det kjeikinja der som drøkter tarvaring i nøsna, som en neida slags limer, var det sånn kan leia til heimater til du vittestein til bomsane fra mimer. Du heldur at du er sittja, du badst din dåra rappa, men ver deg ikke tant, du sitter fremst av bort og klappa. Du vantar kanskje ikke at det er en basic bitch som jeg kunne slakta det, men nu får du rennande heim vid hælan i mittlen beinene. Jeg halte at battlen var ordentlig god. Jeg halte at det rikker øyla vel for barnsyn av faktisk. Jeg halte at det var utfordrande å si sånne ting mot en person som du ikke kjenner. Og tog at det er mot øtlån som ganske at du lærte rett å si. Og jeg husker flere for skal jeg fære, jeg mamma, jeg lytter han kommer, og så jeg at jeg skal til først som kjenner meg, det vite at det er ikke jeg, og at det er simpelthen bare performance. Jeg kunne kanskje være synd mer fyrrek enn å være senest, men jeg er vel nøgt vi måtte avrika likevel. Jeg halte at jeg kunne gjøre det litt bedre. Det er jævlig aggressivt på en måte, at du kommer tatt på en person, dissa deg, og man vil ikke at man kommer skynda, gjør det der. Du vet, man skal bare hugga seg vitt, du vet, så er det stort litt alltid likevel. Mer enn hver ordentlig ivraskende gå og være, du vet. Ofta da man hikker etter henne, du vet, hon ser ikke ut som ganske typen som er akkurat til, du vet, heter her, du vet. Og tog det gjør det så fært at hun møter opp og sjålsikker og tåsa vid rummet og ganger rundt, vet. Det er som damen vel. Jeg hadde hun klart skit godt. Jeg hadde hun cool, hun er cool, og det var faktisk hun som inspirerer meg til å komme. Og det var vinkolen til Maria som meldte meg til hun sier at hvor er du ikke visner? Jeg sier, hvor skulle jeg det, du vet. Men så ble jeg som heide på tanken, og enda vi kommer i det. Hvor tok battlen så? Jeg vet ikke. Jeg har alltid gjort det, hvis jeg skal si det, ut fra reaksjonen. Men jeg har alltid at Løyve kunne levere det rævlig vel, som ganske mer tog eller då jag brukte tog bättre. Men hon höll var i Paul Hattler, så jag har alltid, vi är ett nu.